klart. Ett. Två. Kör. Lopp 12 har startat ifrån den första volten, nummer 1 Valkas Bellamy, Johanna Bergström, ifrån volt nummer 2 Hellas Glory Days och 3 Ulrichs Petronella. Ifrån den tredje volten sedan så har vi nummer 4 Tyke 2 Palina Palm och 5 Gransjöns Rex Albin Petersson. Där bakom nummer 6 ska jag säga Nordanå Broder Tuck Isabella J. Wiklund. På sin utsida nummer 8 Wolfie. Avslutar fältet gör nummer 7 Algunnens Daxy Filippa Nordell. Nummer 8 Wolfie styrs av Tor Jansson. I första svängen nummer 1 Valkas Bellamy. Som tvåa följer nummer 3 Ulrichs Petronella, som på sin utsida har nummer 5 Gransjöns Rex. Och på dennes utsida nummer 8 Wolfie. Några längder ner sen till nummer 4 Tyke 2 och 6 Nordanå Broder Tuck. Vi är mitt ute på den sista bortre långsidan med nummer 1 Valkas Bellamy i ledning. Nummer 2 följer därefter Hellas Glory Days. Började anslutas också där i form av nummer 5 Gransjöns Rex. Har dragit med sig också nummer 8 Wolfie. De tar nu upp striden mot undflyende och ledande nummer 1 Valkas Bellamy. Som nu har cirka... Diskvalificerad häst nummer 2 Hellas Glory Days, Sabina Berggren. Diskvalificerad häst nummer 2 Hellas Glory Days. Då är det nummer 5 Gransjöns Rex som innehar andra plats just nu när vi kommer upp mot starten av upploppet. Med nummer 1 Valkas Bellamy, Johanna Bergström i sulken. Därefter nummer 5 Gransjöns Rex med också nummer 8 Wolfie Tor Jansson. Upp till kamp då. Nummer 5 Gransjöns Rex har travat sig till ledning, allt jämnt pressande på dennes utsida. Nummer åtta Wolfie, som nu kommer att tillsammans med nummer 5 närma sig mållinjen med stormsteg. Det är 5 eller 8. Vem sätter dit nosen först? Det är omöjligt att säga. 5 eller 8, därefter nummer 1. Myself, no baby. Be my obsession, my possession, baby. I got fine selection. This must be your lucky day, baby. I wanna jack it, smack it. You know the shit that turns you on. I wanna lick it, kiss it. I give you everything you want. Oh, oh, oh. Hollin' out your name. Oh, oh, oh. Blood like champagne. When the wolf comes out tonight. When the wolf comes out tonight. When the wolf comes out tonight. I watch you burn this place to ashes, move that ass and raise.
It's a glass to help you love to misbehave, baby. Be my addiction, my prescription, baby. I got a condition, it must be your lucky day. I wanna jack it, smack it. You know the shit that turns you on. I wanna lick it, kiss it. Då är det dags för resultat. Lopp 12, Grönvalls måleris lopp. Här segrade med liten, liten marginal nummer 8, Wolfie och Tor Jansson. Vi återkommer med segertiden. Wolfie är uppfödd av Mikael Hedström från Heby. Ägare är Tor och Vera Jansson från Gävle. Och körde till seger, ja det gjorde Tor Jansson. Två i mål nummer 5, Gransjöns Rex och Albin Petersson. Trea, nummer 1, Valkas Bellamy, Johanna Bergström. Diskvalificerat ekipage nummer 2. Och då kommer våra pristagare mot vinnarcirkeln och vi lämnar ner för segerintervjuerna. Här har vi segraren i lopp 12, Tor. Hur kändes det här då? Jo, jag tycker det kändes riktigt bra. Vilken fart ni har fått på. Ni tog över honom strax innan jul. Ja, jag tycker det har gått väldigt bra. Han har fått bättre fart. Han springer mycket snabbare nu än vad han gjorde förut. Vad roligt. Och du har Specsavers-spons som står där fram och pussas också. Ja. Ja, grattis. Tack. Och här står de på rad. Albin, du gillar att fightas du? Ja. Ja, det är inte första gången du kör såna här tajta strider in mot ettan och tvåan. Nej. Hur gick det här loppet då tycker du? Var det lika spännande och bra som du förra? Ja. Stort grattis. Tack. Och här kommer någon jag pratade med nyss med också. Grattis till en tredjeplats den här gången. Tack. Hur kändes det här då? Väldigt bra. Hon såg fin ut. Stort grattis till tredjeplatsen. Tack. Ja, gratulationer här också uppifrån och segertäcket är på segerekipaget. Grönvalls måleri sponsrar och Wolfie nummer 8 segrade tillsammans med Tor Jansson. Vi har också en segertid här nu, den var då 2,51,2. 2,51,2. Då, mina damer och herrar, återstår segerdefileringen under ledning av segerekipaget 8, Wolfie och Tor Jansson.